Kristoffer Lindberg, en tung back från Superligan, Balrog. Välkommen till Visby IBK. Tack så mycket. Är du en tung back från Balrog? Inte riktigt. 73 kilo kanske inte är så tungt. Du har ganska många år bakom dig i Superligan. Vad kan du tillföra till Visby IBK, skulle du säga? Jag skulle säga rutin kanske. Ett lugn i spelet. Jag håller rätt mycket boll och känner mig trygg med det, så jag hoppas att jag kan föra lugn in i det här laget. Det ska bli lite intressant, för lite av det IBK saknade förra säsongen var kanske just rutin för många unga spelare, men nu har man stärkt upp med det till exempel. Hur känns laget? Jag tycker det känns jättebra. Vi har ett ungt lag, det har vi ju, men fortfarande så har vi en bra harmoni i laget. Jag tycker att vi har en bra go, verkligen. Vad var det som tog dig till Visby IBK? Ja, vad tog mig till den här ön och Visby IBK? Jag tror att det var en helhet. Jag ska börja studera här och i den här hallen med den här atmosfären har jag hört mycket talas om. Och jag kände att jag kanske ville från Stockholmsbetongen lite. Komma ut på landet. Men du, vad är det för typ av spelare? Du säger back, men utveckla lite. En rörlig back. Bra spelsinne. Bra passningsläggare. Kanske inte något skott att hurra för, men annars är en snabb och rörlig back. Rörlig back, det betyder att vi ska vara lite nervösa när du helt plötsligt inte är på backposition längre, eller? Nej, inte riktigt så. Jag brukar ha huvudet med mig och hålla min defensiv. Jag är inte kanske den som är högst upp hela tiden, det är inte. Hur god koll har du på Allsvenskan? Den södra har absolut ingen koll. Jag kan nog inte en motståndare, tror jag. Nästan. Blir det extra spännande så här, eller? Ja, verkligen. Jag tycker det ska bli jättekul och se något nytt. Jag har som sagt spelat Superligan i 7-8 år och mött samma spelare år ut och år in. Nu får man träffa på lite nya slagskämpar, tänkte jag säga.